Okej, då var vi igång igen här. Så jag kan be om lite tystnad. Nu ska vi snart sätta igång med nästa panel. Jättefint, tack. Så, varmt välkomna till panel 2 som kommer att handla om nätverk. Vad är ett nätverk egentligen? Finns det någon problematik med nätverk? Och hur skapar vi mötesplatser för likasinnade att samlas och skapa förändring? Ja, dessa frågor kommer besvaras av vår panel. Och först upp har vi David Bergqvist. Välkommen David. Ja. För detta ordförande Tackar. I SD Nacka i Stockholm. Ja. Sen har vi Eva Donell. Välkommen upp på scen Eva. Ordförande för Blågula korset och även väldigt engagerad i Education for Future. Kul att ha med dig Eva. Tack. Sen har vi Andreas Jansson. Välkommen upp på scenen Andreas, jurist. Vet du? Oj. Jag ska bara säga så att jag är en juridiskt, alltså kunnig vetenskapsteoretiker och civilekonom. Där ser man, där kom hela presentationen som vi saknade här. Tack för att du kompletterade Andreas. Mm. Underbart. Ja, då kör vi första frågan. Vad är ett nätverk? Och hur skiljer sig ett nätverk från ett politiskt parti eller en intresseorganisation? Vad säger du där, David? Ja, om vi säger så här, att en intresseorganisation, det är ändå någon form av gruppering, en samling. Oftast så kanske man har en förening som man är samlad kring. Ett politiskt parti är också en förening. Med den skillnaden att man försöker att kandidera då helt enkelt och ställa upp i de demokratiska valen. Ett nätverk däremot kan ju vara en samling med personer, en grupp människor som umgås då, antingen regelbundet eller mindre regelbundet. Och det kan ju vara en samling av personer som både kanske är med ett politiskt parti och några kanske med ett annat politiskt parti och andra kanske med någon intresseorganisation. Så att det finns alltså inga direkta gränser för vilken tillhörighet man har i ett något nätverk. Så skulle jag definiera begreppet i alla fall. Jag vet inte, vad säger ni? Kan man säga att det är mer löst sammanhängande då? Ja. Sen kan det ju vara så att det finns något tema bakom som man samlas kring då. Ja. Nätverkar. Just det. Mm, vi kommer komma in mer på de frågorna strax. Men Andreas kanske hade något mer att tillägga där. Jag skulle säga bara som så att jag är med i flertalet nätverk. Allt från de som kämpar för att exponera socialtjänstens korrupta utredningar som leder till att föräldrarna blir fråntagna sina barn på ogiltiga grunder, till de som kämpar för upprättelse för sina äldre som har blivit mördade via midazolam och morfin istället för syrgas eller annan livsuppehållande och kurerande behandling. Och det som alla har gemensamt då som ett nätverk är att det handlar om en samling modiga, alltså eldsjälar med finaste rättspatos som delar ett intresse för att diskutera en eller flera axiomatiska grundantaganden om verkligheten som bildar ett paradigm såsom efterlevandet av Europakonventionens mänskliga rättigheter och som sen då ligger till grund för en gemensam syn på vad framtiden ska alltså innehålla. Och på frågan om det här med politiska partier så politik kommer ju från ordet politika på grekiska och betyder ju då, om man ska ta den engelska översättningen som jag tycker är bra, affairs of the cities. Och alla nätverk börjar som en alltså intresseorganisation och som sedan utvecklar sin lista på grundantaganden om verkligheten till ett statsformande system. Och då blir det ett politiskt parti som David var alltså inne på. Just det. Jättebra förklarat där, Andreas. Tack så jättemycket. Hur gör man för att få... Oj. Ta en ljudcheck där på Nathalie så tar jag frågan så länge. Hur gör man för att få en person som exempelvis har en hög befattning i samhället trygg nog att vilja ingå i ett nätverk av liksinnade exempelvis genom att vara anonym? Eva Donell, hur tänker du där? Jag tänker att det är väldigt bra att vara... till exempel använda kodnamn på personen i fråga. Oj, vad konstigt. Och skydda, för att skydda identiteten för personen i fråga. Och att man till exempel också har fotoförbud som vi har här på mässan.
exempelvis. För det är tyvärr inte så att vi har ett fritt samhälle idag. Så att det finns risk för att man får repressalier för att man står upp för det fria ordet, exempelvis. Mm, just det. Kan vi höja upp volymen lite på Eva också där så vi hör bättre? Men du sa att det var egentligen det här med anonymitet, det kan vara ett sätt att få en lägre tröskel för människor att komma in, kanske med ja. Hög uppsättning i samhället, en hög befattning. Ja, tack. Som gör att det blir lättare. Ja, mm. Jättefint. Jag kanske har lite kommentarer det går också. Bra, David. Och då handlar det då om att arbeta lite mer underjordiskt, det som Eva pratade om då, alltså kanske mer i hemlighet. Det finns ju andra också olika sätt, tillvägagångssätt man kan jobba på. Ett är då att man helt enkelt jobbar mer öppet, men att man jobbar på en minsta gemensamma nämnare till exempel. Om vi skulle ta ett exempel, vi har ju Miljöpartiet, de tycker ju väldigt mycket om vindkraft. Och om man inte gillar vindkraft, då kanske man blir utesluten ur Miljöpartiet. Och om vi då har kanske ett exempel, ett nätverk då, som vill arbeta mer för exempelvis vattenkraft. Och vem man vill få med sig kanske lite tunga miljöpartister i det här nätverket. Då kan man istället prata om alternativ elförsörjning. Och kanske inte gå in så mycket på att vi som sitter här, vi ska avskaffa vindkraften. Utan man tittar mer på kanske vattenkraften och talar mer generellt om el. Då. För då får man den här effekten av att sitter man med det här nätverket och har ett möte, då är det inte alls säkert på att det är inte säkert att man vill kuppa och förstöra sitt eget parti eller förändra sitt eget parti. När man sitter där kanske man har någonting gemensamt med andra personer som befinner sig där. Jag brukar jämföra ungefär med att om man bor en bit utanför stan till exempel och så ska man åka ta en buss in till stan. Då är det så att när man sätter sig på den här bussen eller om det kanske är ett pendeltåg, då är det så att man har tillsammans med alla andra medresenärer ett gemensamt intresse för tillfället. Och det är att man ska ta sig in till stan. Sen om det sitter då en person som är moderat och en person som är från Alternativ för Sverige och någon annan som är vänsterpartist, så har de ju helt olika politiska uppfattningar. Men de har just för stunden har någonting gemensamt, det är att alla ska till samma ställe. Va? Så då blir det inte det här med guilt by association. Så man hittar någon form av minsta gemensamma nämnare och drar in folk som ja, är intresserade av att diskutera, om det nu handlar om diskussion. Så ja, man samlas kring det minsta gemensamma nämnare. Så det är ganska öppet om en nätverk. Då skulle det kunna vara ganska så betydligt mer öppet. Ja, och att man kan både vara då kanske liksinnade i vad man tror på eller till och med ha olika uppfattningar. Ja, man kan vara generellt likasinnade. Men man behöver inte hålla med om allt som alla tycker. Jättebra. Eva, vi tar dig snabbt. Ja, för jag tycker David gav ett så bra exempel och faktum är att den här bokmässan, alltså Svenska Bok- och Mediemässan, är just ett sånt exempel med en förenande faktor. Så att oavsett var man står politiskt så kan alla ställa upp på att vi vill värna om det fria ordet. Mm. Jättebra sagt, Eva. Tack. Varför är det viktigt att ingå i ett nätverk idag? Eva, varför är det viktigt att ingå i ett nätverk idag? Det beror ju på... Det är ju inte självklart att man ska ingå i ett nätverk, därför att det tar ju också tid. Men jag personligen har haft väldigt stor glädje av de nätverk som jag är med i. Jag kan ta exempelvis Blågula Korsets nätverk, som Andreas också är med i, och Daniel här till exempel och flera andra. Vi har då digitala möten varje söndag kväll som förenar oss som bor i olika delar av Sverige, och vi kan då på det här sättet få en gemenskap och utbyta information mellan varandra och goda råd som vi inte skulle ha fått om vi inte hade det här nätverket. Mm. Tack. Andreas, har du någonting att tillägga där? Ja, jag hade någonting på förra frågan och på den här. Vi kan ta den här alltså frågan nu som ni nämnde sist först. Varför det är så viktigt att ingå i ett nätverk idag? Det är för att samhället styrs utav nätverk. Och att det då är, som jag ser det då, eller i min alltså inbillade värld, så är det många av de här nätverken som är styrda av människor med patologiska personlighetsstörningar som inte tycker om fritt tänkande och ärliga människor med ett kritiskt tänkande. Och även om man då försöker visa uppskattning till dessa, så kommer du alltid ses som ett objekt att utnyttja eller ett hot i deras ögon, därför att du liksom kan tänka fritt. Och kom också då ihåg vad juristprofessorn Bo Teutenberg har skrivit i sin studie om den här statskuppen som skedde 1971. Hur många här känner till den? Ja.
Den skedde egentligen på ett hotell i Torekov, så den kallas för Torekovs kompromissen. Och där man då, där det var ett visst nätverk, vi behöver inte nämna namn här, så, men det var ett visst nätverk här som såg då till att utpressa de andra partierna då till att gå med att man skulle byta ut grundlagen och alltså införa då en variant som mer liknar DDRs från 1949, vilket är väldigt konstigt så att säga. Men det jag skulle komma till är att det är numera andra nätverk då som väljer ut människorna som ska agera domare och som ska döma dig eller som ska döma oss. Och det finns ingen alltså opartiskhet i rättssystemet på grund av regeringsformen 11 kapitlet 6 paragrafen, 12 kapitlet 1 paragrafen och 13 kapitlet 6 paragrafen. Yes, vi måste hålla oss nu. Ja, absolut, också, absolut, att, absolut. Ja. Just idag, vikten av idag, det finns andra intressen som konkurrerar med. Exakt, men att man måste ha det här skyddet som ett nätverk alltså erbjuder så att säga. Om det skulle vara så att det händer någonting. Jättebra. Tack, Andreas. Tack så mycket. Ja, nästa fråga då. Vad kännetecknar ett lyckat nätverk? Är det aktiviteterna, omfattningen på nätverket eller någonting annat? David, du kan ta den frågan. Jag skulle nog säga så här att det beror ju på lite grann vad nätverket har för mål. Om man till exempel bildar ett nätverk för att man vill bevara grönområdena i den kommunen man befinner sig och samlar en hel del människor och skriver på, eller att det genererar då ändå proteströstlistor som man får massa namn. Om det leder då till att man lyckas med någonting, till exempel att man kanske får ner byggnationerna så att man får bevara mer grönområden, då är det lyckat. Så jag skulle säga att allt handlar väl i princip om vad man har för mål. Mm. Vissa nätverk kanske har långtgående mål, att man bara vill bevara någonting under en lång tid. Mm. Och då kanske man inte vet hur lyckat det är först man ser långt in i tiden, kanske flera generationer framåt. Samla upp intresse och skapa förändring i någon riktning kan man säga. Ja, fint. Eva? Jag håller faktiskt inte med David där. Därför att ett mål kan ju vara en sak, men för att det ska vara ett lyckat nätverk så måste det ju finnas någon form av stark ledare. Mm. Så att jag ville bara betona det. Att precis, så att vi får igång en liten debatt här också. Ja, det ska vi diskutera i första hand. Absolut. Andreas. Mm. Ett lyckat nätverk är ju också när medlemmarna i det här nätverket kan känna en trygghet. Mm. Känna en trygghet så att säga. Och stöd. Och att man liksom inte känner sig, eller man liksom känner sig aldrig alltså ensam, utan att man har människorna i nätverket som stöttar den. Mm. Skulle du säga att det är gemenskap? Gemenskapen och riktig lojalitet, om man säger så, mot varandra. Tack. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519-6373. Tack för ditt stöd. Ja, jag hade en liten... ett inlägg här mot Eva då, som kritiserar mig och försöker såga mig med fotknölarna. Så här, att man tänker så där med en stark ledare i ett nätverk. Jag skulle säga så här att om man är ett antal personer, en handfull till exempel, som bildar ett nätverk tillsammans och man samlar på sig fler människor som är med. Man har kanske ett mål, man kan ha långsiktiga mål som jag sa. Om man skriver ett litet manifest med vissa punkter på hur nätverket ska arbeta och vad man vill uppnå och så vidare, så har man ju så att säga tillsammans ett manifest som man följer. Och det spelar faktiskt ingen roll egentligen om man har en stark ledare eller om man kanske har tre eller fyra, eller hur det styr så att säga. Det viktigaste är då att man helt enkelt följer de mål man har helt enkelt med nätverket. Så att jag tror inte att en stark ledare alltid behöver vara nödvändigt, men kanske i vissa fall. Om man jämför med en organisation kanske det behövs mer starka ledare som är strukturerad, medan i det här fallet är det mer löst sammanhängande och svårt att definiera. Absolut. En person eller flera ledare. Har man ett tydligt mål som är lätt att definiera och man, alla förstår vad det är man så att säga, är ute efter, så tror jag nog att man måste inte ha en stark ledare. Just det. Men jag tror säkert att man behöver några ledargestalter i alla fall. Brukar vara så.
nätverket. Och jag håller ju med att det behövs inte kanske bara en utan flera starka eller drivande personer. Därför att bara för att man skriver ett mål på ett papper så tror jag inte det är inte tillräckligt. Det var det som var min poäng. Mm. Vi måste ha någon som driver, att det finns en organisation som fungerar. Och det är inte självklart. Inspiratörer som kan inspirera andra. Inspiratörer, men också personer som är väldigt målinriktade och som också rekryterar personer och som vet vem som passar bra var. Återigen så vill jag ta den här bokmässan som ett väldigt, väldigt konkret exempel. Här är utmaningen är här att koordinera över 1000 personer. Då förstår ni vilket otroligt organisationsarbete som ligger bakom den här mässan. Ja. Tack Eva. Avslutande på den frågan, har omfattningen någon betydelse? Det är en öppen fråga, har någon lust att besvara det? Det spelar roll hur stort ett nätverk är eller har ingen betydelse alls? För att kunna definiera det som ett nätverk så bör det väl åtminstone vara ett antal personer. Så det räcker kanske inte med en, kanske inte heller med två, men... Ett nätverk är väl ändå liksom en form av samling personer som kanske har lite tentakler ut vid lite olika håll så, här, så man har lite olika kontakter vidare. Men sen om hur stor omfattningen är, det beror ju på. Alltså om man vill förändra hela världen så behöver man ju kanske ha lite kontakter runt om i varenda hörn på världen. Om det är ett kommunalt engagemang så är det... Allting handlar ju om, återigen tror jag, syftet med nätverket skulle jag säga. Ja, det är inte avgörande kan man säga, utan man kan vara 10 eller 100 eller 1000 personer. Det är fortfarande ett nätverk. Ja, tar vi nästa fråga. Vänstern har under lång tid varit duktiga på att skapa nätverk, egna institutioner och rörelser. Vad kan vi lära oss om deras framgångar, Andreas? Vad tänker du? Jag tänker att vi kan ju först och främst se att det fungerar, det här med nätverk. Att de har börjat liksom småskaligt och sen så har de sett att men det här fungerar småskaligt och då kan man skala upp det så att säga. Och de nätverken som vi ser idag är styrande liksom, är ju på global nivå. Så att framförallt det här med att vi kan se liksom att man kan börja smått och sen kan man, alltså genom att man får fram ett bra koncept liksom, när det är litet så att säga, så kan man se till att det sen växer. Tack. Och blir till och med globalt. Har du något att tillägga där, Eva? Jag kan nämna att när jag var yngre, så var jag, eller när jag var riktigt ung, då gick jag med Greenpeace, som var en väldigt spännande organisation som jag trodde gjorde goda saker. Sen har jag ju lärt mig ett annat och inser att det är en kidnappad organisation. Det driver en agenda, en vänsteragenda, som inte jag var medveten om som ung, för jag föll i den fällan. Jag tycker de vänstern är oerhört skickliga på, och även globalisterna är väldigt skickliga på att skapa organisationer som fångar in unga personer. Se Greta-rörelsen exempelvis, som också är, har ju blivit väldigt, väldigt omtalad. Så att det här där har antiglobalister väldigt, väldigt mycket att lära sig. Mm. Mm. Ja, David. Får jag också säga någonting där kanske då? Jag tycker att vänstern har varit mycket skickliga på det här med nätverk. Och det är inte bara någonting jag tycker, utan det är ju så. Därför att de har ju tagit över så många samhällsinstitutioner och dominerar ju på väldigt många områden. Så att även om kanske vänstern bara har, eller vänster, de rödgröna har ungefär hälften av makten i parlamenten, så har vi nästan all makt ute i samhället. Och det beror, tror jag, väldigt mycket på att dels så har man ju många olika grupperingar på vänstersidan. Det har man ju kanske på högersidan och i mitten också. Men deras stora framgång tror jag beror på att man inte bråkar så mycket med varandra. På höger och kanske mer i mitten och den nationella rörelsen då, så är det tyvärr tror jag ett problem att många tittar på vad andra gör och har alltid klagomål och synpunkter. På vänstersidan så är det ju, tror jag, det är mer av det här att man, om det är något man inte gillar, då bryr man sig inte om det och jobbar själv. Man försöker att inte motarbeta varandra. Och så har man gjort nog väldigt många år. Plus att man dessutom inte heller tar avstånd från personer som går lite för långt kanske ibland i sin kritik. Om man tittar på till exempel den så kallade arbetarrörelsen, när den började få fäste i Sverige, så var det så att man tog aldrig avstånd, inte ens när man, mot en enda sten som hade kastats mot polis eller myndighet, utan man ställde helt enkelt upp bakom sina medlemmar alltid, i stort sett
ja, i varenda sammanhang. Mm. Och det har varit sämre av, tror jag, på höger- och mittensidan eller nationella rörelsen. Där är man väldigt försiktig, och jag tror att det kanske beror mycket på också att man gillar ju lag och ordning och ordning och reda. Men om man inte är beredd att gå lite utanför boxen, så att säga, för att ändra på samhället, då kan man nog tyvärr inte ändra på det. Kanske vissa ideologiska begränsningar. Ja, men det är jobbigt att gå på gymmet och träna, va? Ja. Så att man kan, så fort det börjar bli jobbigt, då kan man inte sluta. Man måste fortsätta lite till. Andreas, du hade något att tillägga. Ja, och jag tänkte bara nämna det då, tillbaka till rättsväsendet, bara att vi kan se liksom hur alltså vänstern har fått en stark alltså kontroll över det genom då nätverk som Hilda och Ruben till exempel. Väldigt alltså framgångsrikt från deras perspektiv liksom. Bara för att visa liksom att ja, det, genom just nätverk då, så kan man verkligen få mycket alltså kontrollmakt. Tack så mycket, Andreas. Tack. Ja, då har vi nästa fråga, och du David var inne på det här tidigare om att ett nätverk ska ha ett mål eller riktning. Jag tycker du sa det ganska bra. Besvara gärna den frågan igen. Där är det viktigt med mål och riktning för nätverk? Jag tror att det är så att först kommer målet och sen kommer nätverket. Mm. Så att om någon här inne skulle få för sig att jag vill ha ett nätverk bara för att ha ett nätverk, då får man hitta på ett mål sen i andra hand, va? Och gå efter. För att, eller så kanske man har ett mål att helt enkelt bara träffas och umgås, och tycker att det är tillräckligt. Men som sagt, jag tror alla vi som står här i alla fall tycker att ja, för oss så tror jag att nätverket är värdefullt först när man har ett mål, så att säga, att uppnå. Eller ja, ett kontinuerligt mål kanske. Så ett gemensamt syfte kan man säga, syfte. Är avgörande. Men kan man också som familj ha ett nätverk eller en släkt eller kanske vänner? Ja, det tror jag man kan ha. Grannsamverkan också. Kan vi inte ha ett mål kanske, men de vill ändå ja, men det kan träffa varandra. Ett mål att få leva i frid och slippa inbrott till exempel. Gemenskap i sig är ett mål också, kan man säga. Tack. Eva, hade du något till? Ja, jag vill då lägga till återigen till David att jag håller inte helt med honom om att jag alltid måste ha ett mål med ett nätverk själv, utan jag är faktiskt väldigt tacksam till Handelshögskolan i Stockholm där jag har studerat, där som har ett fantastiskt då alumni-nätverk som jag gärna går till så fort jag får chansen, utan något mål i sig, mer än att bara ha det trevligt och umgås och äta och dricka gott. Så att det finns ju sådana trevliga sällskap också. Men det var ju tre mål där, tycker jag. Ja. Och sen en måltid också. Ja, precis. Absolut. Andreas, du vill säkert tillägga någonting där? Ja, jag vill bara tillägga att jag håller med. Och att nej, men det är alltså viktigt att ha ett mål. Och sen utifrån målet att kunna ha en viss riktning, så att säga. Ja. Tack så mycket. Är det viktigt att de som ingår i ett nätverk har liknande politisk övertygelse? Eller är det bra ju bredare ett nätverk är åsiktsmässigt? Andreas? Ja, jag skulle säga som så här. De behöver inte tycka lika om allt. Men gemensamma grundantaganden om verkligheten, alltså hur verkligheten fungerar. Gemensamma antaganden om vad som är moraliskt. Och särskilt epistemiska kunskapsgenererande processer, det vill säga hur tar vi reda på vad som är kunskap, vad som är sant och vad som är falskt. Det är mycket viktigt att de har. Och att man kan kalkulera sig fram till slutsatser utifrån logik och vetenskap istället för godtycke. Och det i sig ger då en grund för en gemensam framtidssyn då att kämpa mot. Det kanske skulle kunna vara också då en gemensam syn på världen eller på så istället för politisk övertygelse. Jag tror exakt. Absolut. Absolut. Så man kan ha olika åsikter där och kanske komma från helt olika block. Exakt. Finns det någon fördel också där med åsikter? Vad säger du om det, Eva? Jag tänkte bara, jag vill återigen ta den här fantastiska bokmässan som ett väldigt bra exempel på att ju fler olika politiska inriktningar, desto bättre. Därför att vi måste enas kring att stå upp för det fria ordet. Så att jag ville bara slå in den en gång till. Jättebra. Fint, tack. Ja, för hela den här scenen heter ju liksom plattformen för äkta mångfald. Och det är precis det du säger, Eva, att vi måste ha mer mångfald, olika åsikter och lära oss att utvecklas av varandra. Så att det är en väldigt viktig punkt och tycker bokmässan gör ett utmärkt jobb just att göra det.
Då kommer vi till den sista frågan. Många globalister anklagas för att bilda inflytelserika nätverk som inte nödvändigtvis syns utåt. Varför använder de sig av just nätverkande för att få igenom sina intressen? Och kan vi lära oss någonting av hur de gör och studera det på en global nivå? Studera detta. Alltså varför man använder, alltså om man tittar på hur samhället styrs så är det så att Sverige styrs ju fortfarande parlamentariskt. Men för att få ihop ett parlament så behöver man ju rösta fram politiker. Och för att rösta fram politiker så måste ju finnas åsikter ute i samhället. Och de här åsikterna skiljer sig oftast. Vill man ha till exempel ett samhälle fullt med vindkraft överallt, då räcker det kanske inte med att gå ut till val på att vi behöver vindkraft, utan då måste man först, alltså man måste så och förankra sina idéer hos folket. Och nätverk är ju ett sätt då helt enkelt att förankra idéer. Jag har ju vetat väldigt länge då att man säger ju det att politikerna har all makt, men media har egentligen mer makt, därför att det är genom media som man ändå propagerar ut de här budskapen och de här åsikterna som är politiskt korrekt att ha, va? Och då vill ju folk generellt känna sig duktiga och ha de åsikterna som man går ut med, att det här är okej och det här är inte okej. Så tar man upp ett exempel på någon som är elak och på någon som är snäll, på en person som vill ha kärnkraftverk och en som vill ha höga elpriser. Och då så att nätverken jobbar ju helt enkelt ute i samhället med att förankra olika idéer eller titta på hur det ser ut och sen kritisera och försöka få upp lite opposition då i parlamenten. Så att, och då att de här stora aktörerna, så att säga, globala, de är väl framgångsrika. De har mycket pengar och de kan betala många personer helt enkelt som kan jobba för det här. Just det. Tack. Det är ett smart sätt att gå tillväga på. Ja, men om vi, många pratar om att vi är i ett krig just nu. Skulle du hålla med om att vi har en fiende? Och kan vi lära oss i så fall någonting av våra fiende? Det beror ju på vilken sida man står på. Men alltså, om man står på det fria ordets sida som vi gör här på bokmässan, då skulle jag nog säga att vi har ju fiender. Sen är det ju svårt då att kanske lokalisera, alltså, se vilka är det som är de egentliga fienderna. Om man är nybörjare så kanske man tycker då att det är ett av de här blocken i riksdagen som är fiender. Om man har varit med ett tag kanske man tycker att hela den politiska sfären då, så att säga, är fienden. Och sen kanske man tittar på det stora kapitalet, banksystemet och så vidare. Så att, men alltså, visst har vi fiender, och jag tror ju ändå att de här personerna som vi då här kanske ser som motståndare till friordet, de har nog ändå ett gott syfte i botten. För de tror ju att om vi gör så här så kommer världen bli bättre. Och det är deras övertygelse. Och det kanske är så att om de får följa deras agenda i 250 år, då kanske vi får en perfekt värld. Men under de här första 150 åren så kanske vi kommer att ha ett rent helvete. Va? Och då är frågan, kan det vara värt det för de här generationerna som får genomlida allt det här? Och vi tycker nog kanske att det inte riktigt är värt det. Det finns andra lösningar. Själv så tycker jag mycket om det här med nationalstaterna och sen då frivilligt samarbete mellan dem. Intressant perspektiv. Vi lyfter in dig där, Andreas. Nej, men jag skulle säga bara ett tillägg där med att de här nätverken då, de är ju globalisternas hammare och spik för att kunna få igenom sina planer, eller man kan se det så. Och de här nätverken är i grunden, de har vissa karaktärsdrag av att de är centraliserade, toppstyrda, kollektiv, utan egentlig tanke, opinion och yttrandefrihet, och att det är styrt utifrån det man kallar för oligarkins järnlag. Och vi kan väl kalla detta för den kollektivistiska modellen. Och sådana nätverk styr då globalisterna väldigt enkelt genom att man korrumperar toppskiktet och som sedan då genom toppstyrning får med sig hela fiskstimmet. Tack. Och Eva, kan vi kolla med dig där. Finns det någon specifik anledning tror att just de använder då nätverk globalt? Är det någonting som är lite enklare? Vi var inne på det tidigare just med att det kanske är en låg tröskel, och hur opererar de i så fall globalt sett? Jag tänker ju då på ett väldigt känt globalistiskt nätverk som är Bilderberggruppen. Och jag förstår att det är ett väldigt önskvärt nätverk, eftersom man för att kunna samarbeta så behöver man träffas.
se varandra i ögonen och bestämma sig för vilken linje man ska köra. Och de vill ju inte ha någon insyn i det här, de vill inte att det här ska komma ut, så de vill ju dölja det här. Om vi gör samma sak, då får vi då givetvis då kritik ifrån propagandamedia om att vi är en sekt istället. Så det är väldigt frapperande hur olika ord ska beskriva samma sak. Så vissa nätverk är mer legitima än andra nätverk, kan man säga. Ja, lite media då, framförallt. David, ett avslutande ord om det här med den globala nätverken och framtiden. Jag skulle säga så här bara att det är ju så att en del kanske säger att det är väldigt odemokratiskt och fel att bygga stora nätverk, och den som har mycket pengar och resurser har man har inte en chans mot dem. Man kan jämföra med till exempel någon person då, helt enkelt, som har tränat och är jättebra på det här med proffsboxning, och ser man själv inte riktigt lika bra och möter den här personen ute på stan. Då kan man inte peka på den här personen och säga att, men titta, dina föräldrar hade mycket mer pengar så att du kunde träna på det här gymmet och boxas och så vidare, va? Och lära upp dig. Utan man måste ju träna själv och bli minst lika bra. Och går inte det, ja, då får man helt enkelt hämta sina kusiner. Lite David mot Goliat, kan man säga. Ja. Ja. Stort tack för det, vilken fin avslutning. En varm applåd till vår fantastiska panel.